Kära vänner, ljuset från verkligheten är här. Tingens ordning är en annan än vad väldigt många människor har föreställt sig. Självbildsrevisionen står för dörren i en omfattning som aldrig tidigare har skådats under världens historia, och då gäller det inte minst i det här landet. Det finns mycket att prata om. Och det ska vi göra idag. För idag är det den 16 juni 2021. Och då, minsann, då är det dags för onsdagsmyset. Ja, vi har en del att ta i med vårt historiska arv i det här landet. Det råder det inte så mycket tvivel om längre. Det är gälla toner i de prestituerade mediernas rubriksättningar. Oj, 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 oj. Det är katastrof. Men man ska ha klart för sig också nu att det handlar om optiken. Det handlar om att få människor att förstå. Det går bara inte att slå helt bakåt eller full fart bakåt i maskin på en gång. Det kommer inte bli särskilt lyckat ur ett pedagogiskt perspektiv. Man måste ta det i delar, alltså stegvis. Manegen måste krattas, och det här känner ni till. Och många förvånas över hur svårt det verkar vara, eller hur svårt det verkar vara för människor i allmänhet att tänka efter själva och ja, reflektera över vad det är för någonting de ser. Och ja, det är ju så, 200 år av intensiv folkbildning verkar och har fått effekt. Vi är där vi är av en anledning, och en av anledningarna är ju naturligtvis att vi under hela den tiden inte har gjort tillräckligt mycket för att bryta den här utvecklingsriktningen, och nu har vi chansen och nu kommer vi att lyckas med den förutsatsen. Så är det också, och det här är planlagt sedan länge, som vi har sagt så många gånger nu. Och nu tror jag faktiskt att rätt många förstår att det är nog inte bara skjutet från en höft. Nej, det är nog mer noga planerat än så. Alltså det är mer noggrant planerat än så. Det är det nog faktiskt. Och vem vet? Det kanske är mer noga än så också. Ännu mer noga alltså. Ja. Och som sagt, den här pandemichefen häktades i Myanmar, och det får man väl se lite grann som en, ja, vad ska vi säga, temperaturmätare på hur situationen ser ut. Vi har ju Myanmar som ett litet målande exempel för hur illa det kan gå med ett visst märke på röstningsapparaterna och Nobelprisen och telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen och så vidare. Och ja, någonstans bakom, någonstans under, någonstans dolt har någonting verkat utan att synas. Så är det också. Maricopa County, ja, genomgången då, eller revisionen, den har så att säga färdigställts, och det är 2,1 miljoner röstsedlar som har räknats, och det innebär att nu är det som det är. Det finns dokumenterat, det finns säkerställt och så vidare, och nu ska en rad olika åtgärder vidtas ur det här perspektivet också. Och det blir naturligtvis en radda med olika följdfrågor. Hur är det här ens möjligt? Vad som har
förevarit. Och det handlar ju väldigt mycket om, så att säga, valsäkerheten då. Vilken typ av säkerhet råder egentligen i de här sammanhangen. Och vi svenskar kan nog med fördel följa det här lite mer ingående, av den enkla anledningen att här i Sverige finns det faktiskt en hel del i övrigt att önska ur de här perspektiven. Det är helt säkert på så vis. Det här är inte det hedligaste landet eller det mest hedliga landet på planeten. Det här är inget land bestående av moraliska föredömen. Det är inte därför vi befinner oss i den situation som vi befinner oss. Ursäkta. Ja, vad ska man säga? Det är ju lite pinsamt och det blir bara värre, såklart. Och så måste det bli. Det är liksom inte mycket att be för egentligen. Det är en rad olika åtgärder som pekar åt olika håll naturligtvis, och man måste från, så att säga, den djupa statens sida. Och då, som vi har sagt tidigare, när det gäller Lena Hallengren, så är vi lite sådär, ja, tvehågsna till vad egentligen hon gör för någonting. Ja, det var vi tidigt, eller redan från början när det här dök upp då, så att det där är lite udda helt enkelt. Och hon har väl ett record, track record då, som kanske gör ju att man, ja, man behöver googla en gång i princip, alltså så. Och i alla fall får man scrolla ner nu antar jag en bit också, men det hör ju liksom till då. Och om man tittar på förr då, vad hon gjorde och såna här grejer, det är väldigt speciellt alltså. Man får nästan intrycket av en viss cherry picking i det sammanhanget. Så där. Det är ju inte så att alla känner så här spontant, i vart fall efter att ha gjort en sökning på henne då, att det här är ett moraliskt föredöme. Hon är nog ganska så här oförvitlig, den här människan, och så vidare. Så kanske det inte är. Nej. Och man undrar ju då i de här sammanhangen då, när det ändå är, vad ska vi säga, ett påfallande starkt behov av att ingjuta förtroende i, eller hos den breda massan då, eller hos, eller i sin opinionsbildning och så här. Då undrar ju vän av ordning om man inte hade, om man hade nog kanske med fördel tagit någon som inte hade ett så uppenbart tveksamt track record. Och då undrar ju vän av ordning, varför gör man så där då då? Och det måste man nästan tänka sig då, att okej, okay, man kanske inte fattar det på en gång, men om man då, ja, som vi med en viss envishet håller fast vid att det här är planerat rätt länge, och det här måste ha varit i säck innan det kom i påse, alltså det är så, för det rullar ju absolut dit som det lutar. Så det är lite sådär, ja, lite märkligt kan man tycka då. Och men ja, så att säga, om man drar det lite längre då i tanken, så förstår man ju kanske att det finns en viss poäng med det här. Att göra på det här sättet. Det är ju så. Och om man tänker då tillbaka då, vad till exempel som Donald Trump har sagt, och vad som sen visar sig vara den gällande verkligheten då, eller tingens ordning i verkligheten, då kan man ju konstatera i alla fall då att ja, det kanske var så att Lena Hallengren valdes med omsorg till och med. Kan vara så. Kan vara så med Kamala Harris också. Och kopplingarna mellan Sverige och USA i, eller ur de här perspektiven, är ju ganska omfattande, det får man ju säga ändå. Trots allt. Och Lena Hallengren föreslår att vi ska inte ha några vaccinbevis då i Sverige. Det tycker jag är lite speciellt då, eller kan man ju tycka är lite speciellt då, men det blir väldigt uppenbart då, så att säga, ja, det blir lätt fråga om diskriminering, om man säger som så. Det kommer hamna i strid mot övrig lagstiftning, och i takt med att utvecklingen ser ut som den gör då, sker som, utvecklas som den gör i omvärlden, så kanske det inte är sådär, blir det inte riktigt trovärdigt, och det vittrar liksom sönder hela den här covidioti
processen. Och det har så att säga brunnit klart i den betongen och nu vittrar den sönder helt enkelt. Och jag tror att många börjar förstå att det här är faktiskt som vi säger då, att det är liksom ingen stor idé att diskutera den här virologiska aspekten på det här. Visst, det har pågått en del sån här utvecklingsforskning av olika djurs virus då, så har man gjort dem kompatibla då, alltså gain of function, alltså med människor, kunna smitta människor med de här, och sen hur farligt blir det här då och så vidare, och det är ju naturligtvis oerhört svårt att uttala sig om, men man kan väl konstatera så mycket att dödstalen eller så tycks inte vara så där överdrivet stora i vart fall. Och inte innebär någon större risk eftersom det så att säga, totala antalet döda inte har stigit i någon nämnvärd utsträckning. Och därför ser det liksom heller ingen idé. Och då, eftersom det inte gör det, då kan man ju också utgå ifrån att ja, men då är ju så där syftet bakom det här någonting annat. Och att det råkar sammanfalla i tiden med det så att säga, ekonomiska klimat som har ställts till av det valutafinansiella systemets inneboende funktion och karaktär. Man får säga så här, helt enkelt. De förstod redan 1931, som jag sagt många gånger, vad det här var för någonting. Det var inte någon överraskning. Att man måste lösa det här på något sätt, på slutet, eller sy ihop det här på ett eller annat vis. Det var givet. Så. Och ja, man kan väl säga så här, och om de hade gjort det här, ja, ska vi säga 10 år tidigare, något sånt där kanske, då hade det förmodligen blivit lite annorlunda. Men därtill var antingen den här, så att säga, kolossen för trögstyrd, eller också var de för giriga. Det är de två alternativ som står till buds där alltså. Det gick inte och få det här gjort så tidigt och så att det skedde under kontrollerade former. Och ja, vad ska vi säga, hon säger naturligtvis att hon utesluter det och inte att de här vaccinbevisen kommer att användas längre fram, inte minst för de riktigt stora evenemangen, men det är ju så att säga redan över nu. Det här var ju igår då, så det tar ju inte så lång tid innan det svänger, så att säga, det svänger snabbt i hockey. Och här kan vi konstatera att ja, när det gäller idrotten så kommer den att få sitt helt enkelt. I på tal om korruption så ja, finns det ju massa olika grader av korruption och elände då sådär, och poliser nekades gratis hamburgare i Pakistan och grep hela personalstyrkan. Det är, ja, ska man säga så här, Aftonbladet flaggar upp, och vad kan möjligen syftet vara med en sån sak? Ja, det är ju inte så där jättemånga som köper direkt och liksom att det här är rak analog överföring på det svenska systemet. Riktigt så enkelt är det inte, men snarare är det så att det är ett steg i den riktningen och konstatera att det finns kanske möjligen även korrumperade poliser även här i landet. Så kan man ju säga. Och det är väl ett sätt att börja den här marschen på i de mera allmänna och bredare leden. Och ja, som sagt, vi ska komma ihåg att tacka också för era insatser, bra jobbat, nu kör vi, nu jävlar slår vi igen kistan med sista spiken alltså. Så är det, nu är det bara att stå på, nu ser alla vad vi ska, som anstränger sig i alla fall, och det gäller att få fler att anstränga sig, det är vad det här handlar om. Trollen är roliga helt enkelt och är så att säga, det har inte så lätt helt enkelt i trollvärlden helt enkelt, sådär. Ja, tack för ert engagemang, tack för att gå på Swish och Patreon, tack för att ni fördjupar er och blir bättre för varje dag som går. Det går jättebra det här, det är inget snack. Och tack för att ni följer Telegram-tjänsten också. Polisen är ju en av delarna i det här när det gäller den rättsvårdande apparaten, och Sveriges system, alltså totalt sett, alltså det konstitutionella systemet och den rättsliga delen är ju någonting som
utgör ett internationellt problem, ska vi säga. Och det har medgett då, eller medgivit, att de här olika globalistintressena, samma grund alltså bara de här, och som verkar utan att synas ha kunnat exploatera i princip hela planeten efter eget gottfinnande under väldigt lång tid. Och det här har inte omvärlden råd med, helt enkelt. För att visa då hur illa det kan vara, så har då den gamla grindvakten dammats av igen här. Han måste ju ha någonting att säga. Det är inte så många som egentligen bryr sig, utan det är vad han skriver och tycker det. Och katten skiter, hamnar i samma låda liksom. Det är ju så. Och för de som inte har sett då när... Ja, jag pratade med Andreas Järvenka då på Stockholms kulturhus en gång efter någon sån här liten sittning då, så ja, det är ju så här, som sagt, vad det är, och det är inte så mycket annat. Och ja, det är bara att söka på YouTube där, och det är bara att skriva Karl Norberg Järvenka eller sådär, eller sök på grindvakten eller så, så kommer ni att se det. Och det är ju inte mycket att hurra för när det gäller då. Och han har fått fler mejl än många andra i vart fall. När det gäller det här med funktionen av det valutafinansiella systemet och vad det innebär. Så det var ju länge sedan. Alltså. Det är bara så. Och det är inte mycket att hurra för. Och att man flyttar över honom till Aftonbladet Schibsted då, ja, det säger väl vad det säger egentligen. Det är ju inte så mycket annat. Det är toppen, helt enkelt. Ja, ja, men så fler kan förstå i alla fall. I övrigt har han ju inte liksom, ja, han håller ju fast vid att systemet kan fungera och sådär, så det är väl bra, vad fint. Jaha, och AstraZeneca säger att det här antikroppsbehandlingen har misslyckats då för, när det gäller covid-19, exponerade patienter alltså. Och jaha, så varför ska man ta det där vaccinet då överhuvudtaget? Och det här kommer ju bara att växa med de här motsägelserna naturligtvis. Det kommer att bara bli dummare. Vi kommer att tycka att det här är helt hopplöst. Och alla som har vaccinerat sig nu och konstaterat att de får inga antikroppar av vaccinet. Nähä. Men om de har fått i sig något annat och det tar skada av det då. Nej, visst, det var ju sån här, de var någon frihetsgrej med det här också. Och som sagt, men om det ändå händer då, de här politikerna som har vidgått det här, vad egentligen har de gjort i det här? Ah, de har litat på experterna. Ja. Men vad händer om de här experterna har sprungit politiska ärenden i det här? Vad händer då? Tänk om de har finansierad forskning som har finansierat av enskilda intressen som har faktiskt ett krav på vad de ska komma fram till. Tänk om det är så. Tänk om det är så. Ja, som sagt, det växer ju ganska snabbt det här då, om man drar ut det lite längre ur perspektiven då, sådär. Det är ju så. Och det blir ju naturligtvis väldigt svårt för många att ta till sig. Men då är det ju inte så mycket som är bra. Nej, det är just det som är problemet. Det är inte så mycket som är så bra här, faktiskt. Vi sitter där vi sitter av en anledning, som sagt. Man har i vetenskapssammanhang då kommit fram till att den här biometrisk mjukvara förändrar vårt sätt att förstå arkitektur, till exempel. Det är ju lite speciellt kanske sådär, och vi uppfattar arkitektur på olika sätt efterhand vi håller på med den här biometriska mjukvaran eller blir utsatta för den, och det är ju lite udda kanske. Det skulle kunna användas för styrning och så vidare. Och naturligtvis i de här sammanhangen så finns det ju alltid en massa extravaganta vidlyftigheter. Och det är ju inte så populärt på alla håll att hålla sig till de här raka, enkla storheterna som faktiskt står där de står. Utan det ska ju gärna vara vidlyftigheter som inte går att avgränsa. Man ska helst, ja, en riktig
Gitmo-rättegång mot frimurarna och judemaffian. Och sådär va. Och Rothschild. Sådär. Det är det bästa. Så. Ja, och det där är ju liksom, det går ju bort alltså. Det här är ju trots allt på så vis att det handlar om att föra rättsliga processer och de ska vara säkra. Ja, och de måste ske mot individer, inte mot odefinierade entiteter och så vidare. Det är ju liksom löjligt att föra de resonemangen överhuvudtaget. Det är ju faktiskt så. Och ja, vore det så angeläget så skulle liksom inte de entiteterna fortfarande finnas kvar i den meningen att de, ja men här har vi de här, det menar, vadå? Skulle inte en underrättelsetjänst klara av att ta reda på medlemsmatrikeln? Nej men lägg av nu. Det är helt säkert den kan det alltså. Det är ju liksom, jag menar om man kan göra alla de här andra sakerna med mind control och biometriska mjukvaror och hej och hå liksom. Jaha. Men inte här. Nej, okej. Ja, men det blir som det blir. Och vi kommer få se det. Det här med att vaska stålar är ju olika metodval naturligtvis. Och konstbranschen är inte en av de som är minst utsatta. Eftersom det är bara en mycket enkel utbuds efterfråga situation, eller vad ska jag kalla det för, en mekanism, prisbildningsmekanismen där. Och det går ju bra för Hunter Biden att kludda ihop sträckgubbar och sälja dem för $500,000 styck då. Mm. Och den betalningen kan ju komma då från en offshorebank till exempel. Och sen är pengarna vita in i systemet då. Och det är ju praktiskt naturligtvis. Och det här visar sig naturligtvis häpnadsväckande nog har blivit satt i system när det gäller konstbranschen. Och det är en inte obetydlig andel av den konst som cirkulerar på marknaden som faktiskt är rena plagiat eller egentligen ingenting. Det är en riktig chakrar-business, kort sagt. Och det ska man väl kanske tänka på lite mer än vad man kanske har gjort tidigare, eller många ska göra det i alla fall. Det är inte så fint som det verkar, helt enkelt. Ja, vi har en massa olika saker i dubbel bemärkelse då, tycker Donald Trump att han fyller år, höll jag på att säga, men vi blev ju avstängda häromdagen på Facebook och som sagt på Donald Trumps födelsedag. Mm. Det hände en massa saker där. Det var amerikanska flaggans dag, det var amerikanska armén eller försvarsmaktens tillkomst samma dag och så vidare. Och så var det Maricopa County där och så vidare. Så fyllde han ju år då. Ja, det är ju speciellt nu. Det får vi väl säga ändå. Och vi är ju glada för att det är de här tiderna helt enkelt. Det är viktigt det här som händer nu. Det är det viktigaste vi kommer att få uppleva under våra liv. Och de efterkommande generationerna kommer att vara jätteberoende av vad vi gör nu. Och hur vi beter oss i en rad, eller ur en rad olika perspektiv och sammanhang då. Det är ju bra. Och tur är ju när omständigheter kommer till förberedelser. Så är det också. Och jaha, vad ska man säga? Kina tycker att G7 är väl lite sådär, inte skitseriöst kanske. Och det kan man väl förstå efter så många års förtryck under kolonialvälderna. Och man hävdar då att det finns ju, ondskefulla avsikter minsann hos vissa specifika länder då. Och det är ju vad man kan kalla för rätt så rakt uttryckt i alla fall. Och det är klart att man behöver inte ha för livlig fantasi för att tänka som var det inte något om några jävla fåtal svenskar där på ett, som på ett brutalt vis la sig i. Det var inte så. Jo, det var det. Och sådär.
ondskefulla avsikter minsann. Ja, och de har väl sagt någonting om familjen Wallenberg tidigare kanske. Och IKEA-vdn han fälls i spionskandal då i Italien var det man. Och ja, de hade enligt åklagaren organiserat omfattande spioneri på mot sin personal då. Och det här innehåller ju naturligtvis fler delar. Och återigen, det är ju det här med rättssystemen. Och ska det då vara möjligt för enskilda individer att agera inom ramen för ett företagsverksamhet, alltså en juridisk person som inte går att göra massa straff på följd för. Det går inte att bötfälla, kan man göra i och för sig då, men man kan liksom inte, ja, man kan inte komma där och draga ett fängelsestraff till en juridisk person. Det går ju inte. Så är det ju. Och det har man ju så att säga använt då, de här bolagen då, alltid då i princip för att undgå straffrättsliga påföljder. Det har ju varit lite själva tanken. Sen har man ju sagt att det är andra saker i och för sig. Men en av delarna i det här, det har ju hela tiden varit att hålla rågången klar. Liksom att det är, ja, person, en fysiker alltså, och en juridisk person. Det är två olika liksom. Fysiken kan du ju ta i örat och låsa in någonstans och där. Det är svårare att ta ett aktiebolag i örat och låsa in det då. Sådär. Och ja, det är ju naturligtvis sånt som måste prövas nu rättsligt, därför det här har ju som sagt hållit på otroligt länge, och om man inte sätter stopp för det här så lär det också fortgå. Och många av de saker vi tar för givna är ju beroende på den här typen av grundläggande förutsättningar, där vi då kanske har i varierande omfattning skitit i och liksom, vadå liksom. Men trots allt är det så här att vad ska man göra då mot ett företag som Ericsson till exempel i det här? Ska man, det går inte att sätta i fängelse på det viset. Det gör det ju inte. Och börja valsa i olika processer då om olika belopp, ja, då lär det bli överklaganden, och när man väl är framme vid mål, då är det ett tomt bolag. Det blir ändå inte värt något om det inte kan, alltså, värdet försvinner ju på dem om man inte bedriver verksamhet till exempel. Och så vidare. Det finns ingen möjlighet att göra någonting åt det här. Och det är ju så att säga den livgivande tanken bakom det här hela tiden. Tillkomsten av det här systemet. Och jaha, i stora sammanhang då så kan man ju konstatera att Kina anklagar G7-ledare för politisk manipulation. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Och så är det då mycket om NATO nu också då. Och det kan man ju tycka är lite märkligt eller inte kanske. Så här, vi har tjatat lite om NATO, vi har tjatat lite om Israel och ja, vi har tjatat lite om EU, vi har tjatat lite om USA och vad som kan komma och så vidare. Så, ja, och nu när det här kommer så, ja, då är det ju så liksom. Men ja, vi tjatar väl på då. Och ja, det handlar ju om ett fåtal svenskar alltså som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och det här lilla fåtalet svenskar, de råkar alltså kontrollera telekominfrastruktur och kraftförsörjning inom G7-länderna till en icke-ringa omfattning av en jävla händelse helt enkelt. Och man då anklagar de här G7-länderna för politisk manipulation. Nu skulle ju aldrig någonsin då de här investorintressena komma på idén då att försöka manipulera i Kina. Det går ju inte, så för Kina är ju en enda, ja, alla ser ju likadana ut, så det är som en enda människa. Nej, så är det inte, nej. Alla ser inte ens likadana ut. Nej, det gör de inte. Och det är lika många individer som det finns människor. Så är det. Så är det också. Ja, och vi får väl tänka oss att det kanske skulle se lite osnyggt ut om vi hade då, ja, till exempel Carl Bildt som generalsekreterare för NATO. Det hade kanske inte sett så bra ut. Det hade inte varit något vidare. Nej, men det är lustigt, det är mycket skandinaver ändå alltså. Det är det ju. Det är inte ovanligt med skandinaver överhuvudtaget i ledningar, till exempel FN och så vidare. Om man ser till, ja, så att säga, det befolkningsmässiga underlaget som de här länderna representerar, så får man nog säga att det är en förhållandevis hög representation från Skandinavien i de här världsorganisationerna, eller vad man ska kalla det för.
Det kan ju bero på någonting. Och då får man väl mäta så här, men är det helt osannolikt då att det finns någon form av inflytande? Eller är det bara så att när de bedömer att vi är så bra och civiliserade och duktiga och dessutom är helt säkra på att det försiggår inget fuffens. Liksom. Det är inga mutor och mygel och de här grejerna i de här länderna på det sättet. Det är det inte. Nej. Faktiskt inte. Visserligen i deras länder så råkar ju företag från dem muta ju som fan. Alltså, så, men annars alltså, inte, då förstår de att utanför deras eget land då är det inte så mycket mutor sådär, eller kanske. Det här håller ju inte streck hur man än gör liksom. Det här kan inte vara på så många olika sätt. Jag menar, omvärlden måste ju finnas, om man säger så, om vi ska ha Turkiet som exempel, vi behöver inte ens ta Vitryssland eller Uzbekistan eller någon sån där ställe då. Där det ändå är liksom, ja, klart och sådär. Jag menar, om vi tar Turkiet, då vet ju de hur det var då med Vodafone och Turkcell. Vilka bolag som fanns i grunden där och så vidare. Och de visste att det måste finnas massor med folk från Turkiet som känner till de här mutorna. Och så vidare. Men sen ändå så på något vis så tycker de att de här är så bra, de här människorna från det där landet. Så ja, fan liksom. Eller? Nej, så är det inte. Det har varit annat som har varit styrande. Och därför går det inte heller att bara liksom slå näven i bordet och slänga in alla på Gitmo liksom. Eller vad fan det är för någon glad arrestering liksom sådär. Ja, men eller hur? Det är ju lite sådär ju, kan man ju tycka. Jaha, och det händer lite olika grejer faktiskt i USA, och det handlar ju mycket om det här valet naturligtvis, som vi har sagt. Det är ju själva anslaget, och sen kommer den här pandemin ovanpå som lök på laxen för den djupa staten, som trodde att man skulle kunna kontrollera det förloppet, men det var så att säga i säck redan innan det kom i påse det här. Och ja, Jim Jordan, han vet väl ungefär hur den juridiska hanteringens gång i saken ser ut, och där kan man väl tycka att han, så att säga, vad uttrycker han då egentligen? Han säger så här att ja, vi kommer ta tillbaka representanthuset om 18 månader. Jag tror verkligen att det kommer att hända. Jag tror verkligen att president Trump kommer att kämpa för omval 2024. Jag tror att han kommer att bli nästa president i USA. Ja, vad är det han säger här egentligen? Det är ju det här. Det är optiken. Det handlar om att kunna läsa det kontextuella. Det handlar om att bryta sig lös från sina egna språkvårdade bojor. Det gäller att tänka till, helt enkelt. Det sägs flera saker här. Han kommer att kämpa för omval 2024. Helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Han kommer att bli nästa president i USA. I den meningen så kan man ju säga att det inte finns någon president nu. Och sen kan man å andra sidan säga då att det kanske är ett delat presidentskap, om man ska kalla det för det. Men det är som sagt, vi är inte riktigt inne på. Vi är mera inne på då det här som Jim Jordan är inne på då, att Joe Biden är ingen president helt enkelt, för han har fuskat sig till det där. Och det innebär att den här är ju presidentposten, eller vad vi ska kalla den för, den är ju tillkommen på orättmätig grund. Och då gills den ju inte riktigt alls. Sådär. Och det kan ju vara bra att tänka på de här grejerna nu, för det är ju lite sådär, lite stå lite för dörren skulle man väl kunna säga nu. Och det ser väl ut lite grann som att det kan bli en militär intervention i det här. Och man har ju gjort en massa
mer saker som vi kommer fram till i det här. Och det kan ju vara så att militären utlyser nyval. Men hur exakt det här kommer att gå till, det lär vi ju få se de närmsta veckorna. Och det är ju naturligtvis lite halvt om halvt spännande, skulle man kunna säga då. Och det är också nästan lite tragiskt att se svenska medier behöva, så att säga, förnedra sig själva på det vis eller det sätt som de gör nu. Det är ju lite sådär, det är lite lyteskomik nu faktiskt, det är lite tråkigt. I Arizona, eller vårt gamla kära slagskepps BB-39 där, så har man en statsåklagare då som tycker att, eller justitieminister heter det väl då egentligen, men ja, han svarar på Biden-administrationens hot då och om att man ska lägga ner det här valreviderandet eller valrevisionen då. Det är ju liksom inte sådär skitbra att göra det heller. Alltså. Men det är klart att om nu Joe Biden sitter där han sitter för att medverka till att skapa den optik som gör att människor får en utökad förståelse för vad det är som egentligen sker. Ja, då är det klart att då måste ju, så att säga, Biden-administrationen hota för att framstå som kompletta idioter även för då demokrater som kommer att tycka att det här är ett jävla fiasko och ingenting annat. Och ja, många garanterat tycker att det är riktigt, riktigt jävla pinsamt att ha stått och skrikit som man har gjort tidigare. I Sverige är det väl kanske inte riktigt lika utbrett med den typen av självinsikt. Det finns ju en hel del kvar här som fortfarande tycker att det är värt att hålla flaggan högt i, så att säga, systemets folla. Och ja, då får man ju tycka det då. Det kommer inte att hjälpa, helt enkelt. Det kommer att bli som det ska bli, det här. Och han säger väl då, ivrigt understödd av andra i den här delstatsledningen, ungefär så här att, och han ser ut som en gammal sjöbjörn också, den här då högsta juristen då, de säger väl mer så här att om det är så att ni lägger er i det här, ja då får ni väl finna er och hamna i fängelse i Arizona, helt enkelt. Och en annan detalj i det sammanhanget är ju den att den amerikanska konstitutionen bygger ju på att det är delstaterna som skapar federationen. Det är inte federationen som uppstår först. Och där kan man ju säga att det finns en så att säga, rätt avgörande skillnad gentemot särskilt då europeiska penningmonarkier i Skandinavien, kan man säga så här alltså. Där i USA har man ju då i så mått då ett helt annat underlag egentligen. Så man, ja, men som vi brukar skriva då, alltså lite kulor och krut och blod, svett och tårar liksom, för att bli av med engelsmän eller så. Ja, och sen gick det så där efter ett tag, och sen har det hållit på fram och tillbaka lite grann, men mest har det varit då fortfarande samma gamla City of London då från början, men sen sprack det ju då, så att säga, i början på 1900-talet där och så totalt, kan man säga. Och ja, de har byggt sitt system nerifrån och upp då. Så har ju inte vi haft det här i Europa eller i Skandinavien. Så är det ju inte, utan här har vi ju haft de här, så att säga, monarkierna ovanpå. Och sen har man gjort det här, ja, förändrade till folkviljan då, kan man säga. Men är det någon som är så in i helvete dum så den på allvar tror att de ger bort mer än vad de behöver? Allvarligt talat, tänk på var vi börjar någonstans nu. Tänk på var vi börjar nu alltså. Tänk ordentligt. Var börjar vi och var börjar de? Men de gav bort och bara tyckte, där har vi folk. Ja visst, men vi har samma intressen, samma gäng liksom. Ja, ja, ja. Och i det här klustret då, är det några som har, så att säga, avlivar de andra eller eliminerar de andra och är kvar och har varit kvar hur länge som helst. Och dessutom har man lyckats med konststycket att etablera kontroll på
i, vad då, hur många länder? Ja, vi kan ju säga så här, rätt många i alla fall. En klart övervägande del av jordens länder till och med, skulle man kunna säga. Men det kommer ju liksom från andra håll, det kommer ju inte nerifrån. Så. Och det är klart att det är tacksamt då att det är inte lika svårt att förstå att det här är ju faktiskt rätt mycket äldre än vad USA är. Och de har aldrig någonsin gett bort mer än vad de behöver för att hålla befolkningen på mattan. Och att om det nu kan tas för givet att det är som man kan utgå ifrån det så där. Ja, men hur blir det då med utbildningsväsendet och såna här grejer? Om de här intressena finns kvar, hur blir det då? Vad syftar utbildningen till då, tror du? Och försämra deras situation? Betalar de för det? Verkligen? Jaha. Är det den här blyga nationalismen som PM Nilsson pratar om i Dagens Nyheter? Vad han menar, Karn, liksom? Är han helt hjärndö, eller? Eller rättare sagt, tror han vi är helt hjärndö? Han måste ju skämta. Jag menar, vrid och vänd lite på det här och titta nu. Så kommer ni att se. Ja, det kan inte ens vara på ett annat vis. Det har aldrig varit på något annat vis. Det är bara så. Och det här går ju igen jättetydligt då i en massa olika saker nu då. Och sen blir det lite dråpligt, kan man säga då, så här att med, som vi sa tidigare då med Lena Hallengren, så kan man ju säga så här, Kamala Harris, hon är ju liksom en jävla speciell och tråkig, tycker jag faktiskt, verkar ju. Och framförallt är det ju så också att en bra bedragare är ju bra av olika skäl. Och hon är ju bra på grund av sina skäl då, tydligen, uppenbart är det ju så. Så ja, det där var ju lite tokigt i alla fall. Och det är klart att nu på bilder så, ja, framförallt då i Gateway Pundit, så har man då skrivit en rubrik där man säger, istället för att åka till gränsen då i Texas då, så ja, Kamala Harris håller på att ta selfies på någon sån här vaccinationscentral då i South Carolina. Ja, och i den här bildsättningen då så är det en kille med munblöja då, och där står det ju liksom att man ska då avskaffa dödsstraffet. Mm. Det var ju lite speciellt, får man ju säga. Och ja, som sagt, några, om det var South Carolina till och med, som då ville att man skulle, ja, göra eller genomföra dödsstraffet med cyklon B, om det till och med var så dumt, va? Ja, jag tror det var så. Och det är ju ytterligare, så att säga, parametrar i det här med, alltså opinionsbildningsmässigt, och vad gör de för någonting och varför? Var det den enda bilden de hittade på Kamala Harris där med en sån här breve då? Ja, ja, det är lite speciellt. Och dessutom så är det ju så att den här, hon som står framför och fotar, hon är nästan bara killen med munblöja i bildrutan då. Ja, vad man nu vill ha sagt med det. Men det kan man ju fundera på. Det blir liksom, frågan hänger i luften, blir avseende bildvalet. Har hon verkligen betett sig så illa? Det ska vi nog inte utesluta, nej. Faktiskt. Och det är samma gäller naturligtvis för Lena Hallengren. För att koppla tillbaka till den delen. Netanyahu, han vet ju som sagt att i Israel så har det aldrig varit demokrati. De har inte ens varit Mellanösterns enda demokrati. För att vara lite elak då. Sådär mot alla som säger att det är det. Och där har alltid den djupa staten bestämt allting. Och det är väl inte så svårt att hålla med om det, så att säga. Men nu är det slut med friden med Joe Biden, eller här underlivsporslin. Det är uppenbart så. Och ja, vad ska vi säga? Eftersom Naftali Bennett inte precis har skrikit lungorna ur sig angående den djupa staten och vad den har tagit sig för hit och dit, så får vi väl anta att
Vi har knappast sett det sista av Benjamin Netanyahu i de här sammanhangen. Och i någon mening så är det väl kanske så att om det ska bli ett stor Israel. Och det är naturligtvis det mest önskvärda där alla får vara med. Alltså även araber under lika betingelser. Det vore väl det mest lämpliga kanske. Att den här regionen blir självbestämmande. Så. Och naturligtvis är det ju en klar fördel om en sån region med det strategiska låsläge som det har står under en viss internationell kontroll, så inte det kommer massa snikiga svenskar eller nordbor och börjar infiltrera och muta och greja av sig. Det där är ju ganska viktigt då, för det kommer ju så att säga drabba resten av jorden ganska mycket. Så det får man väl faktiskt tänka på. Här i Sverige har vi inga poliser som begår fel. Det är visserligen en som döms för lite tjänstefel sådär. Och det var då en flaska med amfetaminolja som råkade försvinna ur beslaget och hamna på en fest då. Där var någon babe där som drog i sig lite för mycket. Och det var naturligtvis ren otur. Och varför man så att säga, kör upp sånt här nu, ja, det finns en anledning. Det är samma anledning med det här som med att det kanske finns korrumperade poliser som i Pakistan och så vidare. Man måste förstå att poliser är också människor och ingenting annat i något som helst sammanhang. Aldrig. De är bara människor. Så, och det kan ju vara lite viktigt att komma ihåg nu. Helt enkelt. Och vad ska man säga? När då en gedigen utbildad, eller en polisiärt gediget utbildad tjänsteman då, gör sig till tolk för olika saker då. Ja, man ska inte ta det på ett större, även om det är enligt polislagen, det finns en massa olika grejer där, men alltså man ska då så här, lyda polismans anmaning, så får man ju faktiskt ändå med ord ifrågasätta sådär, och vad är det här för någonting? Och då är det ganska bra om man har sakliga argument i så mått och inte bara för att bli förbannad och inte för det som man vill. Alltså, utan, så, man tänker lite på det. Det här är inget farligt att ifrågasätta och man ska göra det på saklig grund. Så. Och jag menar, om man ska se det då, de här diskussionerna med polisen, så är det ju inte sådär, ja, vad ska man säga, det är liksom inte jättenivå på, eller så att säga, jättestort djup på den juridiska bildningen, så. Det kan man nog inte påstå. Även om det i så att säga vissa delar är väl så mycket, men i alla fall. Och i Rysslands frågan så är det ju så att då försöker västmedierna stå på nu mot Vladimir Putin, och då har vi det här toppmötet idag där det då kommer att sättas hårda vantar då, eller om man ska säga hårdhandskar. Tas i med hårdhandskar från underlivsporslinets sida. Och han är ju så att säga, han har inte så bra räckvidd kanske då, jag vet inte. Men det är i alla fall så att västerländska reportrar försöker då komma åt och diskutera och förlöjliga Vladimir Putin. Det går så där helt enkelt. Och svenska medier har precis som alla andra västerländska medier som ligger under samma djupa statsregi, de har att vänta vad de rättmätigt förtjänar. Och ingenting annat. Och det är svårt att se att de någonsin hämtar sig från det trovärdighetsmässigt. I Sveriges Radio så talar man villigt om att bistånd gick till korrupta mottagare. 67 miljoner har återkrävts då gällande SIDA. Och det kan man ju tycka är väldigt, inte alls anmärkningsvärt, för det är ju precis vad de håller på med hela tiden. Och det är ju liksom en del i det här, den institutionaliserade korruption som Stockholmsbyråkratin har skapat. Det här är ju bara ett sätt att kanalisera betalningsflöden på, som gör att det inte märks lika mycket. Och sen finns det då skatteparadis och så vidare inblandat i det här. Offshore-konton och så vidare. Och det är ju ett system som någon har kommit på. Det måste ju vara någon som har hållit på väldigt länge. Och det måste vara någon som har kontroll på
betalningsinfrastrukturen, alltså telekominfrastrukturen som betalningsinfrastrukturen befinner sig inom ramen för. Det här var ju lite mer komplicerat på den tiden det handlade om att frakta kontanter. Det var lite annorlunda. Men all den stund som pengarna blev elektroniska, då var det färdighaft helt enkelt med den saken. Ja, Sida är en sån riktig skitorganisation, och det finns säkert människor där som gör, tror de gör gott i alla fall och så vidare. Men i ganska stor omfattning bland de människorna så är det också så att de medverkar till någonting som definitivt inte är för allas bästa. Det är helt säkert. De här biståndshistorierna för att köpa sig in, för att de här bolagen ska få rättigheter, koncessioner och så vidare. Det är så där, helt enkelt. Inte helt lyckat, faktiskt. Ja, Folkhälsomyndigheten och Tengil där, de har tappat kattlaluren ordentligt här nu, och den ligger nu och skräpar på marken någonstans. Ja. Och ja, Folkhälsomyndigheten stänger databasen igen på grund av säkerhetsskäl, och halledudarna då. Det är så fort det börjar blåsa snålt runt Tengil där, så ja, då blir han släpphänt helt enkelt. Nu tappar han direkt problemformuleringsinitiativet den här gången. Och det ligger tillsammans med den här kattlaluren på, ja, någonstans och skräpar i någon buske. Och han hittar den inte, sådär. Och det är säkerhetsskäl då varför man stänger det här, och det kan man ju tycka är lite sådär. Men man kan väl säga så här att det, någonstans så tycker man att folk kanske ändå, alltså, är det seriöst det här verkligen? Reaktion. Opinionsbildning. Optik. Vad blir det egentligen av sånt här? Vad blir det av sånt här? Blir det ökat förtroende för systemet och de människor som har propagerat för den här typen av verksamhet som har bedrivits de sista 1,5 åren? Blir det där? Nej, det blir det inte. Inte ens nära. Nej. Nej, det är inte så. Verkligheten är här. Och ja, vad ska vi säga? Allan Widman. Han stapplar upp på 9 där. Gånggången har inte ringt än. Och men aldrig så stacklad. Men någon annan ens möjlig till uppgiften står ju inte att uppringa i horhuset. Och det är väl klart att det handlar ju om försvarsutskottet det här, va. Och det handlar om krigsmaterielindustrin. I så mått då. Och Allan Widman har ju inte skrikit lugna ur sig gällande den djupa staten, precis, det ska man väl inte påstå. Utan han har ju varit då liksom ett lydigt får i vår herres hage då, i den meningen. Ja, sådär. Och han har ju, ja, spelat en roll av att i alla fall förefalla vara inte helt moraliskt tappad. Men verkligheten är väl den att det är otroligt svårt att bli imponerad av Allan Widman på minsta vis. Alltså, vill man ha en varaktig förändring eller en förändring överhuvudtaget, så ska man nog akta sig för att blanda in Allan Widman. Ja, men det kan ju visst, det är som Andreas Cervenka, men det kan ju låta precis som att han är liksom värsta systemkritikern eller bankkritikern och så vidare. Men oj vad han aktar sig för de sista avgörande 5%. Oj, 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 oj. Och därvid lag är alltså inte Allan Widman en enda millimeter bättre än vad Andreas Cervenka är. Han är en förbannad jävla grindvakt och ingenting annat. Och inte, alltså, och inte ens om man hade som uppsåt och syfte att vara någonting annat. Så har han varit någonting. Han har ju bara varit det. Det har inte hänt någonting. Och han har inte sagt någonting som har väckt någonting som spelar roll. Hur kommer det här sig? Är det på något vis jävla svårt att se att det förekommer muter i fråga om Sydafrika till exempel? Var det svårt?
Men jagade alla Wiman med blåslampa för att få effekter så att det här upphörde eller fortsatte det? Krigsmateriel när det gällde Ericsson till exempel och mutor olika länder. Var låg han främst på där? Telia, Gulnara Karimova och så vidare. Vad gjorde han då? Nej, han gjorde ingenting. Nej. Precis. Men nu ska han avgå och då ska väl han försöka avgå då med hedern i behåll i någon mån. Och man kan väl säga så här, han har aldrig haft någon heder så den kan han väl avgå med som han inte har. I alla fall. Och det ska ingen tro att det där är någonting annat än vad det har varit. Det är det inte, för han har inte gjort någonting. Det blir jättefint här nu faktiskt att konstatera att de här, det finns en sån här företag här som, ja, vad ska vi säga, företag vet inte vem som har fått vaccin när de ska dra igång igen. Och ja, Telia finns på bildsättningen såklart och det är ju trevligt, det gör Volvo också. Konstigt kanske, eller ja, hur som helst. Flera företag som Volvo, Telia, Investor och Ericsson. Ja, det här är alltså Omni som stacklat framför det här. Ja, uppger för tidningen att de inte frågar sina anställda om de vaccinerats eller ej. Okej, hur ska de göra när de öppnar då i så fall? Hur ska de veta det där? Nej. Och Investor tycker att det inkräktar på den personliga integriteten. Jaha. Det är inkräktat på den personliga integriteten. Vänta nu här. Vi undrar violblygt, alltså inte bara blygt, violblygt. Om de tänker på den här övervakningen i Shanghai. Där en herr Wallenberg sitter i borgmästarens råd. Inkräktar på personlig integritet. Kartläggning av sociala beteendemönster. Men de kanske krigade hårt för att få de farliga kinesiska kommunisterna att sluta med de här dumheterna. Eller? Ja, ja, de kanske sa till Jack Ma och säga till. Mm. Ja, men då får Jack Ma inte kriga för dem i Shanghai för i den saken. Det är ju konstigt. Han som är så frihetligt sinnad annars. Han kanske frågar Börje. Vem vet? Kan det vara? Det ska inte uteslutas. Det kan ju bli lite fint här. Ja, jag vet faktiskt inte. Det där är ju liksom lite sådär pinsamt nu alltså. Nu blir de tvungna att dansa på sin egen kommande grav här. Och hurra också dessutom. Det är ju lite konstigt faktiskt. Jaha. Det är ju väldigt, väldigt speciellt med det här valet i USA och hur det så att säga speglar då till exempel tillståndet i det svenska systemet gällande valsäkerhet. Alltså det finns som sagt en massa saker som inte är dugg bra. Men återigen, den svenska demokratin bygger ju på ungefär ett par minuters engagemang var fjärde år. Resten skiter man i, va, så länge man upplever att man, ja, vinner på det själv eller motsvarande. Sen har man aldrig fattat det där att man alltid bara fått så lite eller så mycket att man inte har tagit fasta på att nu får fan göra någonting här alltså. Nu får vi fan säga ifrån. Nu får vi snacka med alla andra och sen får vi göra någonting åt det här tillsammans. Det här går ju inte. Det här är ju störtlöjligt. Sådär. Och ja, det är ju en mycket, mycket speciell situation om det här valfusket i USA där man till exempel måste ha signaturen på kuverten också till, det behöver man ju till exempel inte i Sverige på så vis. Och sen har du någon chain of custody, alltså det är en sån här kedja för de så att säga som har hand om de här då, som ska då protokollföras och så vidare och se till att det inte kan micklas med det. Alltså det är svensk vallagstiftning må ju kanske på pappret se ut på det viset, men i verkligheten så är ju det så långt, långt därifrån. Och jag menar de här postsäckarna med poströster som försvann och var öppnade och såna här grejer. Det är klart det är löjligt. Alltså vi har ingenting annat än riggat skit. Alltså själva Stockholmsbyråkratin, den är ju liksom grunden till det här och därför blir ju valprocesser ur någon form av perspektiv som kan betyda någonting för att skapa en förändring. Det blir bara löjligt. Jag har aldrig ens varit i närheten av något sånt.
Det finns ju inte. Man får ju vara bottenlöst naiv om man ska tro på det. Och det duger alltså inte. Nej. Och vi har en mycket, mycket intressant tid framför oss. Och Mike Pompeo, han kommer med stor... Han är ju pompös liksom. Nej, men okej då. Men nu jävlar det kärlek i luften alltså. Så här, när han träffade Hannity igår. Eller intervjuades av Sean Hannity. Och det var ju lite roligt sådär. Och ja... Det vart väl, till slut man kollar på det där klippet och så, ja, efter en stund det var ju upplagt för det eftersom man började med att säga då att ja, både Xi Jinping och Vladimir Putin tittar ju på de där programmen. Naturligtvis har de personal i olika staber som tittar på de här sändningarna från Fox och så vidare. Det är ju givet, men ändå. Och, men hur som helst så läggs det då upp att Joe Biden, han vågar ju liksom inte stå inför andra utländska ledare tillsammans och diskutera och stå upp för sina åsikter i den meningen. Alltså ta en debatt alltså på det viset. Och då är ju liksom, och det är ett otroligt tecken på svaghet och så ur ett internationellt perspektiv. Och det måste man ju faktiskt säga så här från egna befolkningen, så är det ju, handlar det om att förtroendeskapande, och det måste ju ändå vara så att den som så att säga, företräder land till lands högsta ämbete motsvarande, då måste ju faktiskt stå upp och säga saker som den tror på. Sådär, och inte bara vara lydig mot den djupa staten och så vidare, och speciellt inte i det här läget då. Och det leder i alla fall fram till då att då Sean Hannity, han grappar bollen då och säger du, som jag, om vi kunde ordna då en debatt då mellan dig och Vladimir Putin då, sådär, och jag kan vara moderator då, eller om det är Hannity som bjuder in. Eller säger då kan ju du vara moderator då och säga till Hannity. Ja, så kan Vladimir Putin ha sin ryska då sådär och moderator då. Så. Och det är väl som man säger så här att det var väl en rolig grej ändå. Det skulle väl vara trevligt att se. Faktiskt, det behöver ju inte ens vara så att Pompeo har någon så att säga grund. Alltså någon officiell ställning för att genomföra det här. Det kan man ju faktiskt göra ändå. Och det handlar ju bara om Vladimir Putin. Och så sagt, han sa ju att det var öppet för... Ja, så plats och tid alltså. Det var ju bara att säga. Så skulle man dyka upp. Och ja, vad ska vi säga? Det går ju att spetsa till det där hur mycket som helst. Och det skulle man ju kunna säga skulle bli ett dråpslag. Om då Pompeo pratar ryska och Vladimir Putin pratar engelska. Det kan man ju säga så här. Det skulle ju döda rätt mycket framgent. Och vi ska väl inte heller utesluta att det här toppmötet idag innehåller en risk eller ett riskmoment för att det blir ett riktigt jävla västgötaklimax alltså. Att underlivsporslinet hamnar helt enkelt i lite dålig dager skulle man kunna säga. Även om han då i sig då inte kommer att diskutera någonting med Vladimir Putin, har han ju då tillsett då. Men det kommer vi fram till också i det här. Ja, och den här moderate Joe då, alltså han är ju som han är, och Lindsey Graham är som han är, och han är ju egentligen en rätt så skarp jurist och också torr som en jurist ska vara då, har en tendens att bli sådana med tiden. Och det här med att vetenskapsmän skriver under rent politiska dokument för att missgynna Donald Trump i presidentvalet, det låter ju verkligen inte så bra då när den verkliga vetenskapliga grunden kommer i ljuset av verkligheten som det gör nu då. Det här tycker Lindsey Graham är riktigt jävla dåligt, och han vill ju inte gärna kännas vid den här detaljen med valfusk och sådär, för han vill ju tro på instanserna, och det är ju hans så att säga jobb, eller vad man ska säga, i grund och botten, att tro på systemet, och det håller han sig fast vid. Det skulle ju se lite halvslaskigt ut om man gjorde annorlunda, och därför så håller han sig utanför den här delen med valfusket. Så det, ja, det är ju lite grann en misstroende förklaring mot systemet, och då kan man väl kanske inte själv sen sätta sig i, utan han, för att så att säga behålla trovärdighet i den meningen, så är det ju bättre att göra så här som han gör nu. Utan då får man ju säga så här att när det gäller de här vetenskapsmännen så visar det sig att de har kategoriskt fel, och de har ändå skrivit upp de här, under de här handlingarna, och de här handlingarna har sedan legat till grund för olika åtgärder från myndigheter då, folkhälsomyndigheter och annat, och det i sin tur har verkat menligt på utfallet av
presidentvalet för Donald Trump. Och det är ju en sån här grej som naturligtvis blir inte så mycket roligare nu i det här läget, när då de faktiska omständigheterna och så att säga bevisning i sak, teknisk bevisning, kommer upp i ljuset av verkligheten. Då blir det ju här liksom ännu sämre. Att de dessutom har gjort så här, då ser det ju liksom inte mindre ruttet ut, då ser det mer ruttet ut. Och det är ju liksom en del av optiken alltså. Det är planerat så här. Det har man tänkt från början. Och man har ju så här bestämt vilka positioner och vilka spel respektive spelare ska föra i det här strategiskt. Det är också planerat. Och man får inte vara så naiv som man tror att det här bara händer och sen skjuter alla från höften och sen bara händer nästa grej och så vidare. Så är det inte, utan det handlar ju om att, så att säga, äga problemformuleringsinitiativet i varje sekvens av varje perspektiv på den totala utvecklingen. Det är ju den spelaren som vinner det slutliga spelet. Ja, och polisen till kommunerna i Sverige då, i SVT, ja, polisen säger så här, sätt upp egna kameror, och det är ju faktiskt fantastiskt. Ja, hur skulle det kunna bli fel? Det vet väl alla. Stockholms byråkratiskt uppfostrade politiska tjänstemän på kommunnivå, det är de hedligaste och mest moraliskt föredömliga individerna på hela planeten. Det är så bara. Och så har det alltid varit. Och så kommer det alltid att bli. Något. Nej. Och vad skulle kunna gå fel? Ja, vad skulle kunna gå fel? Ja, det beror ju på vad är den första punkten man kan börja tjäna pengar någonstans. Eller tjäna på det själv. Där de börjar byxa liksom. Ja. Där går det fel i de här sammanhangen. Det kan man säga så här. Ja, det är väl ingen stor risk att man... skulle, ja, det är i princip så här, direkt så skulle man hitta annonser på, ja, någon darknet eller så där, man sålde övervakningsfilmer från kommunens kameror, och dessutom fanns det mera i bildfånget än vad, ja, och så vidare. Det finns ingen gräns för hur dåligt det skulle bli för personlig integritet i det. Nej, det ska vi nog ge fan i, ja. Men det är ju faktiskt så här, eftersom det här är så jävla uppenbart då. Att det kan inte bli ett enda rätt helt enkelt. Alltså, det där kan bara bli fel. Det kan bara bli helt åt helvete och värre än så. Och ja, det är inte stacklat för folkbildning, alltså optiken. Inte alls alltså. Nu börjar man så att säga vända på det. Nu börjar man gå sarkastiskt framåt i det här. Det här är så dumt så det kan ingen ta på allvar. Ja, men det förstår vem som helst nu, att ett gäng kommunaltjänstemän och så att säga, nej. Nej. De där filmerna skulle vara på driven direkt. Och ja, som sagt, hade alla tillgång till dem så var det väl så då kanske, men så lär det ju inte bli då. Myndigheten har letat efter Engelska skolans ägare i 8 månader. Ja, vad ska vi säga? De här skolorna är ju vad de är naturligtvis. Och ja, folk som är registrerade i Delaware i Oxford vad de är. Och det här är ju Sverige förvisso, men ja, de här mönstren är ju kända. Det finns en tysk skola skapad av Holmberg, Bagge och Welander. Welander med sin riktiga svenska och sin kanslisvenska, och hur den har varit ägnad med hänsyn taget till att det här systemet har aldrig någonsin varit uppbyggt nerifrån utan alltid uppifrån. Och jag kan garantera att det här kravet på, eller idén med kanslisvenska, inte kom från gräsrotsnivån på den tiden i alla fall, och aldrig senare heller. Nej, givetvis inte, så är det ju. Och ja, man kan ju säga så här, att kanslisvenskan måste ju anses som tämligen avancerad. Ja, en tämligen avancerad språkform eller språkbruk. Då även ur ett internationellt perspektiv av någon anledning såklart. Givetvis är det så.
Och ja, det ena kommer före det andra. Så är det alltid. Och den här engelska skolan är ju då en lite känslig historia, för här finns det många ömma tår att kliva på för den som rotar. Och nu är Aftonbladet tvungna att ta upp det här. Och det kan man säga så här. Det är ett tecken så stort som annat. Så är det. Och tyska skolan är ju inte precis skit långt bort i tanken då, när man kommer in på det här. Och tyska skolans historia är vad den är. Och det tar en sekund att hitta det där. Faktiskt. Och ja, vad ska man säga? Welanders samröre med Tyskland och ja, under mellankrigstiden är vad den är. Sådär. Det är bara så. Och det är inte så mycket att säga om. Och det är som sagt, det är bara att titta på bloggen. Ja, skriver man Welander så får man väldigt, väldigt många sidor och artiklar man kan titta på helt enkelt. I FEMA-sammanhang så talar man nu om att ja, man har en sån här nödsändning, och övade det igår då, så att säga, hur att kommunicera brett då från myndigheten i händelse av problem med telekominfrastrukturen. Och det kan man ju säga, det säger väl någonting. Och då kan man väl säga så här också, det här sker alltså då dagen efter, eller ja, två dagar efter, som, nej, dagen efter va, som Donald Trump fyllde år. Nej, då, inte det, utan det här Maricopa County och så att säga redovisar det här rösträkningen. Och ja, man kan väl säga så här att nu förväntar man sig väl då från den sida som bekämpar den djupa staten att nu kan så att säga panikläge uppstå ordentligt, alltså på det viset. Och ja, ju längre det inte blir det här panikläget, desto bättre är det naturligtvis. Men man är, samtidigt visar man ju då att man är ju faktiskt beredd på att det ska ställas till problem med telekominfrastruktur och kraftförsörjning och såna här grejer. Och det i sig har väl ett signalvärde då. Men man får nog räkna med att, eller i alla fall inte bortse ifrån, att det här kan ta den vägen med lite svart, helt enkelt, lite mörker. Men det återstår väl att se. Och den här historien med rösträkningen och det här och valfusket, det kommer ju att bli en väldigt stor grej. Och nu så att säga pratar man ju om att det har försvunnit en hel del röster, inte bara 1000 stycken eller sådär, utan rätt mycket röster sådär. Och då kan man ju säga så här, om det skulle det vara så att det är en väldigt stor mängd röster, typ sådär ett antal 100 000 sådär, som då kan man ju säga så här, då blir det ju väldigt svårt för andra delstater att då hävda att nej, men vi har schysst allting. Det gör man inte med någon stor trovärdighet. Om det gick att köra in så där mycket och så visade det, så sa det, nej, det går inte. Utan så att säga, ju större anslag i momentumet man får här nu, desto högre fart blir det på rullningen i detta. Så, och det får man fan tänka på. Och det här sker alltså samtidigt som man övar det här då på, gäller redovisat att man gör det här på Twitter, så alla ska se att man gör det också. Och det är ju någonting som, ja, är väl sådär va. Det är bra för alla som tycker att det ska gå rätt till och att den djupa staten bör inte finnas kvar. Då tycker jag det är jättebra. Djupa staten-anhängarna tycker att det här är lite sämre kanske, möjligen. Och här hemma i Sverige har därför vallafabrikanterna hotat att stämma Internationella skidförbundet. Och det förstår ju vem som helst att det här hemma i Sverige är det ju faktiskt bland det viktigaste som finns för folk då i pensionsålder och över där, som inte har så mycket att göra. Då är det ju väldigt viktigt att sitta och kolla på 5 milen skidor just där. Och när de sprider florvalla i naturen och såna här grejer. Det är ju lite som det är. Och 12 vallafabrikanter har alltså stämt Internationella skidförbundet på 100 miljoner spänn tror jag. Och det kan man ju tycka är liksom, men det säger vad det säger. Och ja, man säger optiken är ju vad den är. Nu kanske folk ska förstå lite här att det här är kanske inte det allena saliggörande, det är inte det viktigaste alltså.
Det är kanske ett av de, hur viktigt är det egentligen med det där då? Jag menar, varför? Vad är det viktigt för? Varför? Ja, och så vidare. Ja, ni hajar ju såklart det där. I USA så kan man väl säga så här att ja, man går ju som vanligt runt den heta gröten med katten, höll jag på att säga. Men det är ju det här med att det är skuldmättat. Och ja, jag vet inte hur jag nämnt det där ordet förut någon gång. Jag kanske ska ta en halvtimme på det. Alla skulle tycka det var jätteroligt. Nej, jag tror vi skiter i det. Ja, nej, vi gör inte det då. Ja, det kommer väl tillbaka antar jag. Visst. Och ja, i Frankrike som är ju då annars ett militärt sett rätt speciellt land får man ju säga. Alltså det har varit det går allt möjligt sådär som säregna liksom, eller lite sära människor sådär kanske, eller ja, hur som helst, de har fått en ny här då figur som var generalstabschef som tyckte att han inte orkar med den här, han inte var med om den här politiseringen av militärerna. Så det kan man ju säga att det är Pride Mikes starka sida är ju kanske inte att hålla tungan i rätt kroppsöppning i mun kanske eller så. Ja, nej. Utan Pride Mike, han har ju en jävla förbläss för att politisera militären. Och det är ju faktiskt kanske inte sådär helt lyckat. Ungefär som det inte ens lyckat när de här vetenskapsmännen skriver på politiserade dokument och så. Alltså så där kan man inte ha det. Det går inte. Och inte polisen heller får inte vara politiserad. Läkarna får inte heller vara politiserade. Och så vidare. Det är inte prästen heller. Nej, det får inte vara så. Och ja, det är ju faktiskt rätt givet kan man tycka att det borde folk förstå. Men så är det alltså inte. Och vad ska man säga, när man är internationell präst och börjar prata om man måste undvika den här politiseringen av de här offentliga. Så det som ska syfta till det allmännas bästa ska då inte springa och företräda enskilda nyttomaximeringsintressen. Det är fan hål i huvudet alltså. Det är ju så. Det allmännas bästa är allas bästa. Det är allmänheten. Enskilda intressen är färre. Helt enkelt. Ja, det är ju bra att tänka på det där med att varför har det blivit som det har blivit. Och vad kan man säga att Pride Mike, i den meningen så kan man väl tänka sig så här. Han är ju faktiskt verkligen ställt upp. Och så tänker vi tillbaka på de här tidsaxlarna med Lena Hallengren. Vi tänker tillbaka ja, med Kamala Harris. Vi tänker lite olika sådana här grejer kan vi tänka. Och vi vet någonstans också att det här kanske till och med över ja, Obama-administrationen, det vet inte vi riktigt säkert alltså. Och det öppnar sig naturligtvis för om man då mot förmodan har insett då vad kärnan i djupa staten är belägen i det här. Då kanske man ska ha sig en Pride Mike fan i alla fall alltså. För jag menar, det är ju ingen snack om att så att säga, inom militären och sådär, inom det skrået så är ju kanske inte alla, det är klart att det finns många som är såna, så alltså, stöpta och funtade så att ja, men de tycker att om det är politiskt korrekt så är det jättebra. Liksom, så, men det finns fortfarande kanske en del militär kvar. Det fanns det ju definitivt på 90-talet och sådär. Men ändå kanske det finns lite folk kvar i på regimenterna sådär, någon gammal skrubb sådär som ändå tycker liksom att vad fan är detta för något, ska vi gå i Pride-tåg nu också? Jag menar, vad fan har det med någonting att göra som borde liksom kopplas till militär verksamhet, varför då liksom? Och så lägger man till då, men vad i helvete, nu kommer underrättstjänstchefen också, mitomustan liksom med S alltså. Ja, det är ju konstigt. Jag menar, hon om någon borde väl för fan veta att hålla käften stängd liksom. Oavsett. Sitta där och glappa i Dagens Industri liksom. Jaha. Men ändå alltså.
Och man kan säga att de två händelserna i kombination då, det är ju, folk normalt sett vet ju inte ens vad mustchefen heter. Att Jan Guillou gjorde sig lustig och gjorde Ulf Samuelsson till Samuel Ulfsson. Ja, det var ju för han skulle spela Allan, men han visste vad han hette. Därför han räcker knappt över skrivbordskanten själv alltså. Och ska visa sig viktig då. Men nej. Det där är liksom något jättemärkligt med att, alltså det är sån överdrivet exponerad politisering i det här. Och det gör ju att man kanske då slås av tanken då att, men allvarligt talat alltså, fan vet hur länge saker och ting har pågått i de här sammanhangen. Samtidigt som man naturligtvis inte har kunnat göra allt öppet och så vidare med hänsyn taget. Att den, alltså informationen får ju inte röra sig i vertikalled heller, för då börjar den sprida sig horisontellt. Va? Även om man är så att säga på högre våning då. Så, där. Så det där är ju liksom en avvägning hur mycket så att säga, spridning man vill riskera att få i det här. Alltså. Ja, högst upp då får man inte så mycket spridning i sida liksom. Men du fort kliver ner en våning, då blir det ju värre. Då blir det ju värre. Sådär. Och ja, vad ska man säga? När det handlar om Sverige så är det ökad oro för korruption i Sverige. Och Sverige rankas som ett av världens minst korrupta länder. Men en ny rapport visar att svenskarna misstänker om... Alltså att ska det ju så, men de, ja, nu vill Anders skulle skriva, tycker det var jättedåligt. Misstankar om vänskapskorruption ökar då, enligt organisation Transparency International då. Ja, som sammanställer den upplevda korruptionen i världen har andelen ökat från 26-31% då de senaste 5 åren, och det tror vi inte ett ögonblick på. Och ja, endast 1% av Sveriges befolkning uppger att de erbjuder en muta för att få tillgång till offentliga tjänster. Genomsnittet i EU är 7% och i Ungern och Bulgarien och Rumänien är siffran 17-20%. Ja, vad man nu ska se det där för, och man får väl anta då att man är tvungen som vanligt, och det här är en del av folkbildningen. Det finns ingen chans eller möjlighet att Transparency International, som redovisar det här, inte är eller har varit kontrollerad, och möjligen kanske fortfarande är kontrollerad. Men ja, det är ju som det är helt enkelt. Det här är ju en sån här organisation som heter Transparency International. Den är det för att den ska låta som den är transparent, och den verkar internationellt. Och någon har ett syfte med att vilja, alltså, förmedla det signalvärdet. Så kan man säga. Man hör på namnet helt enkelt varför den här organisationen har uppstått. Så. Och, eller också så måste man ju ställa frågan, var det på ett annat vis innan Transparency International gjorde slag i saker och bilden och ramen lägg av? Alltså det. Ja, men nej, det är så. Ja, ja. När byggdes egentligen Sverige nerifrån och upp konstitutionellt som USA? När var det alltså? Det var aldrig alltså. Det har aldrig gjort det. Det har alltid kommit upp från och ner i en så stor omfattning att det inte har blivit omvälvningar i samhället. Så på svaret på frågan om de ger så mycket eller så lite, de kan för det. Det är bara vad det är. Och ingenting annat. Och så får man vara trög i huvudet om man inte fattar det. Har man fortfarande inte fattat det här med arbetarrörelsen och fackföreningsrörelsen och kontrollen över den, ja, då får man ta med fan göra om hemläxan. Och det är ju lite sådär halvtradigt det här nu, kan man ju tycka, i rätt många avseenden. Och det här är inte precis den enda lilla soppan som man måste tänka om i fråga om. Alltså, det handlar ju om då, till exempel, som vi har sagt rätt många gånger då, med, ja, vad ska jag säga, Villa Kassman och det här, och vem ligger bakom egentligen den här ryska revolutionen och så vidare. Och det är ju så att det här
är gammalt. Och vi har pratat om det här på, ja, i alla fall inte allt för ingående sätt när det gäller den här föreläsningen om framväxten av den djupa staten och det militärindustriella komplexet och det här. Och det kan man väl säga är en bra utgångspunkt, men det finns ju trots allt mycket mer att veta i de här olika frågorna specifikt då, till exempel runt den ryska revolutionen. Och det här kommer ju naturligtvis efterhand komma fram i de här delarna. Och nu har man då till exempel då, idag var det någon av de här människorna i kretsarna runt oss här som har då skrivit mycket sådär förtjänstfullt om då det här med en, det var en amiral då som blev mördad då, eller avrättad ska man säga sådär. Och ja, det här handlar ju om att egentligen så är ju hela skiten bara en riggning ifrån västvärlden, och man då får väl tänka sig vilka det kan vara då, och så, utan de behöver inte peka på någon än alltså, utan det är bara att samla ihop det man kan visa, att det här och så här ser det ju ut liksom. Det är inte så mycket att diskutera om. Och sen kan man ju då leta i den riktning när det gäller nyttotagande och såna här saker då. Till exempel. Det kan man ju göra. Och ja, det kan väl säga så här att IG Farben saknade väl inte kopplingar till Tyskland i alla fall. Det trodde vara helt säkert att de tyska industrialisterna i alla fall hade någonting med IG Farben att göra då. Så, och möjligen kan det ha funnits svenska intressen inblandade i IG Farben också vid något tillfälle, eller kanske hela tiden. Vem vet? Och så vidare och så vidare. Och möjligen kan det vara så att de här intressena har så att säga arrangerat, orkestrerat, regisserat, instigerat och så vidare de här förloppen för att gynna sig själva. Och det ska man inte heller helt förkasta, de tankarna just nu. Därför att det kommer att komma upp nu. Och då faller det här jävla tramset med bolsjevism och kommunism och sånt här alltså. Det går bort. Bort, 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 bort. Så. Och sen att koppla ihop det här med de intressen som har verkat i Ostasien under samma tid. Och då hade han i och för sig nästan hunnit flytta till Turkiet, men i alla fall. Så, som skrev avtal där borta och så vidare i det här. Då får man vara riktigt, riktigt svenskt trög i huvudet om man inte ska lyckas få ihop det här. Det är bara så. Det är bara så. Och ingenting annat. Det är helt givet, och nu är det här helt öppet. Där borta i Asien så har 1 miljard poster med Alibaba-användares data läckt ut. Och Börje, han är naturligtvis jätteglad för det. Och det var otur för Jack Ma. Men alla ser nu att det här är någonting annat. Den här oturen. Och Jack Ma som just fick flyga flygplan igen och sånt. Pilotta. Eller dudande. Ja. Ja, det är vad det är. Och det är väl typiskt när det gäller att skapa optik. Det går ju inte på så många andra sätt. Folkhälsomyndigheten om virusvarianter, naturligtvis. De gasar åt andra hållet. De vill ha mera vacciner. Nya vacciner också. Nanä. Och på tal om då vetenskapsmän som skriver på politiserade papper då, eller handlingar, så kan man väl säga så här att det är ju inte säkert att Folkhälsomyndigheten främst ska resonera och tänka utifrån läkemedelsföretagens intäktssida. Det kanske inte borde vara deras främsta prioritet. Alltså läkemedelsföretagens vilja till vinstmaximering, den behöver ingen ytterligare uppmuntran. Det är helt säkert. Men samtidigt så är det ju som så att det vet ju läkemedelsföretagen också. Och deras vilja att se till att få en folkhälsomyndighet som gör som de vill, den är ju liksom inte, den är inte obetydlig den heller. Därför. Just därför. Det kanske man inte ska heller glömma bort. Hela tiden i vart fall. Och därför får man säga så här att folk från Folkhälsomyndigheten, de är så att säga till utgångspunkten alltid att betrakta som läkemedelsföretagens springpojkar. Eller budtjänst, eller vad man ska säga. Det är vad det är.
Den måste börja där. Eftersom det ligger i läkemedelsföretagens eget intresse att ha en folkhälsomyndighet som är kontrollerad. Och granskningsmyndigheten för folkhälsomyndigheten, det har vi ännu inte hört talas om och ingen har någonsin gjort något åt whatsoever. Medan däremot en inte obetydlig andel av människorna på folkhälsomyndigheten har minsann haft med läkemedelsföretagen att göra tidigare i andra tjänster som av en händelse. Men det betyder ingenting. Nej, okej. Det är bra. Då vet vi det, att det inte betyder någonting. Vi tar över det, så att säga. Jaha, Ronaldo, han tyckte att det här med Coca-Cola, det går väl lite bort, och det är väl sant, det gör ju det. Även om det är gott med rom mellan varven när det är varmt. Så, idag är det inte så varmt förresten. Det är skönt. Ja, Ronaldo, han gör en jätteinsats för Coca-Cola där, och de tappar massor med pengar när han flyttar undan Coca-Cola-flaskor. Och det handlar om folkbildning såklart. Folk måste förstå att det här jävla sockervansinnet, det är någonting som måste bort i det här. Helt säkert. Det är inte bara skidvallan som måste bort här i flårsammanhang. Nej, utan det är en hel del saker som måste bort här. Och sen kan vi säga så här att vi får nog vara rätt... Vi kan nog vara rätt säkra på att så här, biomekanisk neurologisk muskulär intelligens, det tror jag ni ska komma ihåg. Det är en bra ramsa. Faktiskt. De sa för ett tag sedan att man faktiskt kan upprätthålla muskelmassan så att säga, om man aktiverar den så där under väl fåtal liten tid per dygn så där. Ja, så där kan man tänka på det. Nej, det finns en helt massa, men det har vi inte tid att börja med nu. Alltså. Det här med träning och muskler och sånt där, det får vi återkomma med. Men jag har lovat några stycken att jag ska faktiskt ta tag i det där också. Och ja, varför det är som det och så vidare. Men det tar vi då. Nu får vi ta det här först. Helt enkelt, även om man så att säga inte behöver sabba hela tillvaron genom att dricka så mycket Coca-Cola och såna här prylar. Och, för det är inte så där jättebra. Och... ja, vad ska man säga? Joe Biden, han gör som han gör och han utser en big tech-kritiker då som ska se till Lina Khan heter hon och ja, hon ska göra livet till ett helvete för techföretagen och då kan ju ingen skylla på Donald Trump i alla fall om så skulle bli fallet. Så kan man säga i alla fall. Då är det ju uppenbarligen Joe Biden som gör det. Och det kan man väl tänka sig en bra grej. Och han har ju några veckor på sig här med all säkerhet därför att det här kommer ju dra ut lite på tiden. Och, men som sagt, man visar att man har en beredskap för det, för den händelse att så säga, den djupa staten får panik nu och börjar vrida på knappar som i Paraguay och Argentina och sådana här grejer. Det ska man ju också komma ihåg för man ska säga ja, mått och steg helt enkelt. Bromsa utvecklingshastigheten lite grann. Mark Zuckerberg blir dissad av Roger Waters då och vad ska man säga? Det är lite sådär banalt helt enkelt. Ja, det måste göras så ibland det här med optiken och det kom i morse med ett erbjudande om enorma pengar och mitt svar var dra åt helvete, inte en chans av Waters. Han tillade då att han inte vill vara en del av Zuckerbergs förrädiska rörelse som försöker att ta över precis allting. Ja. Ja. Det är ju inte så mycket djuplodande analys alltså, det kan man ju inte säga, men ja. Men det är ju andra sidan så, det behövs ju i den delen också. Det blir ju i vart fall långt mindre krångligt och svårt. Och så att säga, om inte den breda massan springer omkring och förbannad åt något håll då, som någon illvillig jävel kan peka på. Sådär. Och då tycker de att ja, men det här är en rockhjälte. Han vet precis vad han snackar om. Sådär. Och, ja, att då herr Thornberg kommer på ja, att den här insatsen med trojanska skölden då är en formidabel guldgruva. Det kan man ju undra hur det kommer sig. Men han har varit på Säpo också den där. Så han har väl svårt med andningen kan man tänka sig. Och det är återigen det här. Alltså, hur djupt gick det här nu då? Egentligen. Man kan väl tänka sig så här att han kanske var vidtalad tidigt.
Så. Men ska så att säga hålla i det från annat håll. Det måste ju finnas någon juristjävel i det här landet. Världsgissalt. Som åtminstone har tillstymmelse till en ryggrad. Som inte kallas plånbok. Även om det är i ett rättssystem skapat i det här landet. Så whatever liksom. Ja, men det kan man ju säga så här. Men han drar till mig i alla fall i det här. När vi kan komma åt de här bakomliggande ledarna måste vi slå till med full kraft. Är det där Futurum kanske? Kan det vara så? Ja. Rykten cirkulerar om att en lastbil blev stoppad av tullen under gårdagen på väg från Nynäshamn. Så kan man väl säga. En som kom från en stenabåt lär det ska vara också. Sådär. Ja, jag har lite kort på det bara, men så i övrigt så kan vi inte. Men bara ta upp det ifall. Bra att veta kanske. Så småningom. Och jaha, som sagt, vi tror att det här med Villa Kassman och Lenins resväg skänker en värmande tanke åt vilka som möjligen fanns i bakgrunden och som tjänar mest på andra världskriget och det kalla kriget och för all del all annan skit som har ställt till på den här planeten under de senaste 150 åren. Okej, som Kina säger 200 år. Mm. Och ja, som sagt, det går ihop. Och det går ihop långt bak i tiden och vi är ju så att säga rätt så väl insyltade i det här som befolkning tack vare vår passivitet som vi har fått genom vår mentala träning och folkbildning då sådär. Och, men nu är det fan dags att resa på sig lite grann och när det här fina toppmötet går av stapeln idag så har man ju då från så att säga, de prestituerade medierna höga förhoppningar om att nu ska ju underlivsporslinet äntligen visa vilken jävla kar han är, va? Och det kan man ju kanske hoppas på. Och man har då lagt det här mötet i Lagrange, och Lagrange är ju en låt av ZZ Top som många av oss som inte föddes på den här sidan om 2000-talet i alla fall som vi kommer ihåg som en ganska bra låt egentligen faktiskt. Ja, men det är ju, så att säga, de är positivt vimmelkantiga och spänning över att tuff mot Ryssland gjorde underlivsporslinet äntligen kommer att konfrontera Putin under deras efterlängtade toppmöte i Genève på onsdagen då. Ja, och även om någon som helst nivå av diplomatisk kontroll, ja, vänskap då, inte kommer att offentligt då, eftersom Biden då ska hålla sin solopresskonferens då för och se till att han kan ge sin version av händelserna till ett smidigt, samarbetsvilligt, prestituerat uppbåd. Och som en administrativ tjänsteman tidigare beskrivit som att kommunicera med den fria pressen. Då. Implikationen är alltså att Putins närvaro på något sätt skulle göra det inte till en fri press. Då. Alltså, ja. Ja, det blir så jävla dumt så det liknar ju ingenting. Och Biden han har ju liksom slagits för bröstet där som en gorilla han då va? Och bröla lite grann och säger då saker som att, ja, han lovar den amerikanska presidenten att följa den alltså. Ja, men jag kan säga det detta. Jag kommer att göra det klart för president Putin att det finns områden där vi kan samarbeta. Om man väljer att göra så. Och om man väljer att inte samarbeta och agera på ett sätt som man har gjort tidigare i förhållande till cybersäkerhet och andra aktiviteter, kommer vi att svara. Vi kommer att svara i natura. Ja, men då så. Fint, då vet vi det. Ja, det är ju lite sådär over the top så det räcker. Lagrange är en låt som man kanske kan tolka lite på olika sätt då sådär. Och den behöver inte vara riktigt så korkad den texten som man kanske kan tycka vid första lyssningen då. Och om man ska vara sån, och det ska man ju vara då ibland, och detta kan vara ett sånt tillfälle. Det behöver inte vara det, men det kan. Så kan det ju vara så att
underlivsporslinets intressen är ju, man hör nästan på, ja, på hans namn liksom. Vad det är för någonting. Mm. Och ja, som sagt, det är vad det är. Och det finns ju kanske någon filmatiserat, höll jag på att säga, men bevarat åt eftervärlden i några olika tappningar och vid olika objekt, så kan vi väl säga så då. Och ja, man vet ju inte. Vi får väl se, det var väl ett olyckligt val av namn på platsen då kanske i alla fall, med hänsyn taget till de här olika klippen som finns på honom i olika sammanhang, antingen han nu snosar på håret eller vad han nu gör för någonting. Ja, och vad ska vi säga, NATO, vi, ja, det är ju som det är med det, och vi tror ju att det är roligt med NATO. En sekund till, nej, det tror jag inte. Vi har skrivit så här angående den här situationen med då de här europeiska medierna då, det här kontrollerade medieuppbådet, prostitutionsmedieuppbådet som Biden ska prata med, eller huvudtaget, alltså, så är det så här att att vara neutral syftar till att själv kunna dra maximal nytta av alla parter i konflikt. Neutrala länder vinner på alla krig. Vilka två neutrala länder som det finns överhuvudtaget i Europa till exempel då, efter 1815, det borde snart alla ha lärt sig. Och man kan säga så här att Sverige är det ena och det andra i ett land där det här Lagrange ligger då, i Genève. Och vem kan då vara främsta nyttotagare i globala spelet? Ja, vem kan det vara? Det är inte genom Toblerone eller klockor då, alltså sådana här gökur då, sånt där. Nej, det är inte dem. Det är, och förresten så är banksystemet där, det är reglerat av någonting som heter Regleringsbanken, som byggdes upp av någon där på 30, var med där och byggde upp det där på 30-talet och så vidare. Det var väl så, va? Mm, ja. Och sen ingick det där då ihop med massa andra grejer för världsekonomin skulle återhämtas. Och det minns det där med Felix Sommar gjorde det här. Ja. Ja, så här då. Att det här innebär i praktiken att de säkraste länderna kommer vara de icke-inriktade länderna, alltså inte allierade på några sidor. Med andra ord, NATO-medlemskap ökar risken för ett europeiskt land kraftigt. Det är faktiskt. Men med överväldigande höga marginaler inom vart och ett av NATO-länderna tror allmänheten där på exakt motsatsen. Och det är ju lite fantastiskt då. Så de har ju någon idé om att då USA ska offra sina människor. De ska gå i döden för Europa då. Och man kan väl säga så här, man får ju vara försiktigt naiv om man tror att amerikanska föräldrar tycker att det är skitbra att skicka barnen till olika oros- eller krigshärdar om de har tänkt efter mer än en millisekund. Det har de inte gjort. Så där behövs inte särskilt mycket. Egentligen det finns rätt mycket påtagliga exempel nu som faktiskt hörs och syns. Och det är lite bra faktiskt. Jaha. Nyhetsmedia formar allmänhetens uppfattningar. Européerna är djupt lurade. Även om de inte vill ha kärnvapen på sin mark, så tror de ändå att de borde vara allierade med världens mest aggressiva nation som fortsätter det kalla kriget efter Sovjetunionens slut. Då. Den rena dumheten i detta är fantastisk, men det är den typ av sak som tillverkat samtycke leder till. Det här är ju liksom lite av det vi pratar om hela tiden i de här sammanhangen. Och vilken roll spelar då Sverige i allt det här? Ja, den är ju hyfsat central kan man säga, med att man är neutral. Så är det ju definitivt. Och tittar man på de här olika, så att säga, internationella samfunden och vilka ledningar som sitter i de här och har suttit över tid. Ja, det kan vara det ena eller också kan det vara det andra. Det kan vara slumpen eller inte slumpen. Och det är ju lite speciellt. Det figurerar siffror eller uppgifter om att det är 740 000 röster som kommer förändras i Arizona när de annonserar resultatet, och då är det en katastrof naturligtvis, och då gäller det jävlar att ha nödsystemet i beredskap helt enkelt, för då är risken påtaglig att man försöker vrida av en del strömbrytare helt enkelt för att förhindra kommunikation på
horisontalplanet. Och ja, men jag tror ni kan det här nu faktiskt. Och det är ju vad man säger då ett rätt så saftigt anslag, får man säga då. Den bollen kommer rulla tämligen snabbt på en gång. Det blir acceleration. Och man naturligtvis har ju varit lite försiktig med vad som ska hända nu när man säger att man faktiskt har slutfört det här. Och eftersom då hela den här processen har varit då under, så att säga, vad man kan kalla för strikt ordnade former, då får man nog anta att nu från och med det här, alltså, så då kan det nog hända något. Och som sagt, ett militär intervention är väl inte någonting man ska utesluta, och ett någon form av val. Även om det finns de som hävdar att det borde kunna räcka med den valprocess som var då. Och ja, det är som sagt en mycket spetsig fråga där, vad som räcker och inte räcker i den meningen. Men annars kan man ju säga så här också. Om man nu utlyser ett val här då i den delen, Joe Biden, han får inte vara med alltså. Skulle inte jag tro i alla fall. Det verkar konstigt. Ja. Och det får ju gå för vad det går. Eller också får han vara med. Just för den sakens skull. Ja, och utan valfusk. Då så. Då kan ju ingen klaga sen. Då får man klaga militären för det där. Och det aktar sig alla för. Då ska ju de här skränmobbarna och Pride och HBQT och BLM och Expo. Då ska de säga att det är den amerikanska militären som är vad? Konspirationsteoretisk. Ja. Men det finns kanske svenska journalister som ställer upp på det, vad vet jag. De har inte imponerat sig över hövan än så länge. Ja, FBIs byggnad i District of Columbia, så DC, är då stängd med massa, ja, plyfaskivor uppspikade framför. Och IRS-kontoren är ett antal då som är nedstängda, och ett antal banker är stängda. Och ja, den amerikanska statsförvaltningsbyggnaderna är stängda, och ja, det är lite öde där. Av någon anledning. Och man kan väl säga som så att det är väl så att av en anledning är det ju så. Man kan säga att om det är känt att det är tomt nu till exempel, så spelar attentat ingen roll där. Då blir det meningslöst att göra attentat där. Eller hur? Det kan vara en bra grej att ha just nu. Faktiskt. Ja. Det är som sagt lite turbulent och lite stort. Och vi minns att Michael Flynn sa här den 9:e då till exempel att de närmsta 4 veckorna kommer att chocka alla. Och vi delade det igen här nu, för det är ganska viktigt att komma ihåg. Det här gäller att plocka ihop delarna till en helhet i de här sammanhangen. Och i Sverige så konstaterar vi då att man ger sig på då de här olika börshistorierna. Och ja, jag vet inte. Man försöker ju vara övertydlig, och vi har ju sagt förr då att Ekobrottsmyndigheten är jävla kalankamyndighet, och det är mycket riktigt så. Och det kommer att visa sig, och man, ja, till och med sådana roligheter har man hållit sig med. För man har ju vetat att man inte kan åka fast, så man har ju då uppmanat, undertecknat till exempel, att man ska skicka överklaganden då. De har lagt ner någon utredning där som, ja, det var anmält bokföringsbrott för det saknades bokföring, och då svarade Ekobrottsmyndigheten att de la ner på grund av saknad bevisning, det saknades bokföring. Och då gick ett antal myndigheter i taket där, och jag ville se underlaget, och då ombads jag att jag skulle skicka en överklagan, för jag fick inte ut det, så de skulle skicka överklagan till Molom. Och det här är ju lite speciellt, får man ju säga. Och de har ju så att säga, de var rätt säkra på att ingen skulle ta dem på den tiden. Det här är ju en stund sedan alltså. Så, eller ja, så länge sedan är det inte det. Det är 10 år sedan knappt.
Eller, ja, sådär. Hur som helst, det är ju riktigt jävla kalanka grej. Så nu börjar man ta upp det här då i Dagens Industri. Hur det kommer sig egentligen att det här kan liksom fortgå. Är som är jättekonstigt. Och ja, varför blir det ingenting av någonting någonsin? Och det får man väl säga så här, då måste ju folk liksom engagera sig där, då måste man förklara lite sådana grejer och återigen som jag sa som förra gången då, att från början då ska man skriva biblar om allting för ingen kunde någonting, men nu när det kommer så här långt, då får man ju se liksom, eller Dagens Industri då gör ju en hel del insatser i det här när man talar om då, alltså att även om man kör lite spydigt då så här, börsoperatören Nasdaq ger å sin sida ett lika alert intryck vid reglagen som kamrat Dutchlov vid den där olycksaliga natten i april 1986 i Tjernobyl. Ja, på tal om riggade teatrar då. I huvudstaden krävdes en stacklad borrning från DI och en värdering 22 gånger substansen innan cirkeln stoppades i den illikvida aktien. Alltså nu börjar vi liksom snacka här. Alltså så. Det är nu ingen går att prata om längre. Så det drivs på alltså. Och ja, och backar vi bandet till 2018 blev, när magnituden av Danske Banks penningtvättsproblem i Baltikum blev kända, tonar Finansinspektionen ner riskerna för Swedbank och de andra svenska bankerna att de hade liknande problem. Detta med argumentet om att dessa ansågs ha en annan affärsmodell än Danske Bank. Ja, och då så kom jag avslöjande från Stacklade Uppdrag Granskning då, och det är Martin Rex serverade för sakens skull härvan på offentligt silverfat till generaldirektör Erik Thedén liksom. Ja, och till slut kunde inte ens storägaren Folksam då, ja så att säga, med sin svansföring i alla andra sammanhang då strutsa vidare genom skandalen. Alltså nu, ja, det är stackel på. Det är inte så att de har missat det här. De skriver ju själva och vet om det här. Så, men det finns inget val. Så, på det viset. Det måste man se nu också. Så det är liksom... Ja, har man inte någonting annat att säga kan man ju alltid säga att de är stacklade eller något. Jag vet inte, men alltså... Ja. I USA vill då Biden-administrationen... Ursäkta. Vill att amerikanerna ska då göra det här liksom... Ja, golbögstuket alltså, bli svenska mer alltså, de ska gola ner varandra hela tiden, så skvaller historierna, skvallra. Ja, och ja, man ska anmäla då radikaliserade vänner och familjen till regeringen. Ja, kan man ju säga så här, en opinionsbildningsmässig succé av rang alltså. Opinionsbildningsstrategerna bakom den insatsen måste vara geniala. Det kan ju inte bli något annat än att Biden blir jättepopulär. Helt suveränt alltså. Golan är familjen. Ja, men då vet vi. Och det är väl ungefär på den nivån det här är just nu. Och det säger väl också någonting om var vi befinner oss i utvecklingsförloppet här. Och det är ju lite roligt. Och Biden gör ju vad han kan för att sänka den djupa staten, fast han inte säger det så rakt ut. Och Donald Trump anställer en ny talesperson och hon heter Liz Harrington. Och ja, vad ska vi säga? Det säger väl vad det säger i det här läget. Faktiskt. Och det ska man också tänka på. Det är mycket att tänka på som alltid. Och i Sverige, i Europas största provplats, uppgraderas då. Och när det gäller militär telekrigföringsgrejer eller ja, utrustning och ja, vad ska man säga, radarsystem och optik för över 100 miljoner spänn i, på platsen här då. Det är väl bra, fint för då alla neutrala stater, väldigt neutralt kanske, och man då kan följa med utvecklingen av hårdvara och mjukvara som finns i flygplan, bomber och artilleripjäser. Fantastiskt, vad trevligt. Väldigt fredsbevarande faktiskt och inte alls ägnat att tjäna pengar på båda sidor och så här. Så precis som vanligt alltså. Svenskt då. Jaha, och 100 stycken övervakare kopplas till MC-gäng och grova brott. Ja, det där med MC-gäng får vi nog se för vad det är. Men grova brott är ju trots allt någonting som människor begår som individer. Inte så mycket, ja, gäng helt enkelt. Och det ska man också tänka på. Det här är ju... Ja, Sverige i ett nötskal helt enkelt. Och det här var det här
onsdagsmyset i ett nötskal. Och ja, ni är fantastiska. Ett jättestort tack för allt ni gör. Tack för att ni är de ni är. Det är fantastiskt att se. Jag tycker det är roligt när ni trakasserar trollen också, även om det är ganska tydligt att det är troll numera för de flesta. Och det är också roligt, och tack Facebook för att ni tar bort trollen åt oss också. Det är också lite udda kanske. Men som sagt, det var väl så att man visste vad det här var för någonting i ett tidigt stadium. Så att det, ja, jag tror inte att Zuckerberg har så mycket att säga helt enkelt så, och ja, sen får vi väl se hur utvecklingen blir, för den kommer ju nu som det. Och på fredag så kommer vi att befinna oss på annan ort, så då blir det en annan inspelningsmiljö, och det kan ju vara spännande faktiskt. Och ja, kära ni, med det så får jag väl önska er en trevlig onsdag.